bubba gruff gruff bumlingar och nej! Bubba bubba gruff gruff bumlingar och nej! We clowned him to fight him. But he's just one little chicken. I will kill him. And then I will eat him. Kaka, kaka, kaka. Tänkte jag att Bruce Willis, eller kanske Arnold Schwarzenegger, eller kanske Tom Cruise eller någon annan cooling, skulle vara en kyckling och springa runt och skjuta kycklingar som är en klon av sig själv, fast med lite andra kläder. Då skulle det här spelet vara precis det spelet, för att det här spelet är man en kyckling, en stor, kraftig, ser ut nästan som en bikerkyckling, alltså man ser helt galen ut. Och man ska försöka ta sig vidare här och skjuta andra, alltså kloner utav sig själv. Man skjuter sig själv helt enkelt. Det låter lite skumt, men det är så det går till. Så man, styrningen, det kan jag säga, är inte riktigt den allra bästa. Den känns lite klonkig på den vänster. Det är lite svårt att förklara. Det känns lite svårt. Tungrot är väl rätt ord kanske. Så det hade de kunnat fixa lite på. Annars så är det väl ett, ja, det är ett vanligt sån här side-scroller-spel liksom. Där man, ja, det är ett demo. Jag spelar i demot här, och i demot så är det ju mestadels man springer i de här sådana här gångar och uppe på marken. Det här är ju nere i en bunker av något slag. Men det finns även att man åker jetpack, och ni ska få se jetpacken i slutet. Eller ja, ni ska få se den i alla fall. Ni ska inte få se mig åka, för ja, det får ni testa själva. Någonting ska ni väl göra själva, va? Ska jag behöva göra allting åt er? Eller? Va? Uh-oh, jag hittar en Uzi. Motherfucker. Kom igen nu. Oj. Där hade de inte mycket att komma med. Så många skott klarar väl inte ens en pingvin. Eller en kyckling, men jag, förlåt. Jag vill säga pingvin, men det är ju kycklingar. Ja. Som ni ser så... ja, man kan välja här. Antingen så går man normalt, eller så kan man huka sig och typ snurra fram. Och det är ju bra om man ska ta sig igenom såna här gångar. På ett sätt så är det lite likt Russian Attack, för det finns lite såna här olika gångar på lite olika ställen där man liksom, ja, måste lov att lägga sig ner eller krypa ihop för att kunna ta sig vidare. Så på så vis så är det lite. Ett annat ställe där det också är lite likt Russian Attack, det är att man kan som sagt gömma sig så här bakom, eller ja, i mörkret, och sen hoppa fram och skjuta. Jag tror att det är någon, det har ju funnits hur länge som helst i alla såna här, men det känns som en liten som att de försöker få det nyuppfunnet igen liksom. Titta, nu gömmer jag mig där, var det ingen som såg mig, och så sköt jag honom där. Jag vet inte riktigt vad man får. Det hade varit lite roligt att testa lite mer olika vapen i demot, eller demot här. För ja, den där pistolen och Uzi, den är väl kul, men jag hade kunnat vilja haft. Oj. Men det är liksom, ja, det är skön stil. Det är skön stil på det här spelet, det kan man inte ta ifrån det. Det är, ja, lite så här cartoonish naturligtvis. Och sköna, vad heter det? Sköna cutscenes. Ni får ursäkta om jag är lite så här halvt off idag, alltså, för det var direkt efter jag hade gjort den första delen i den här, vad heter det, spelölan, så kände jag, fan, jag kände lite knasig i magen. Så gick jag in på toan och ja, jag vet inte riktigt om det är magsjuka eller om det är någonting konstigt som jag fått i mig, jag vet faktiskt inte. Men det är någonting i alla fall som inte var som det ska, för det kom, ja, kom tillbaka ut igen i alla fall. Men nog talat om de tråkigheterna. Det här är alltså del 2, och ni kommer få 3 stycken delar den här veckan. Jag ska försöka ta mig till. Jag känner mig lite bättre nu. Jag har sovit. Egentligen så tänkte jag försöka få upp allting så tidigt som möjligt idag. Men sen när jag mådde så här kast, så var det att jag gick och la mig istället och försökte lugna ner mig lite. Och det gjorde jag. Och så vaknade jag.